Hej allesammans och välkomna till en ny video. Idag ska vi göra ett fullt ansikte med märket Sensai. Och jag har testat en del saker från märket tidigare, bland annat den foundation vi ska använda idag är Flawless Satin Foundation. Finns en video tidigare på min kanal. Jag har också pratat om den här ganska mycket i sommar. Det är deras bronzing gel. Skitbra. Här i finns det massa brett som jag har till alla stegen på ansiktet alltså. Jag är så himla taggad, så jag hoppas att ni är sugna på den här Sensai-videon och låt oss hoppa in i den helt enkelt, för jag tror att det här kommer bli riktigt, riktigt bra. Om ni har testat någonting från Sensai, skriv här nere vad ni tycker om de grejerna, så att folk som söker på det här också kan få andra människors erfarenheter utav märket. Det första vi ska testa är det här, och den här, här snackar vi kultprodukten, här är det miljarder, tänkte jag säga, utav mina bekanta makeupartistkompisar och så som har ravat om den här, men jag har aldrig kommit dit. Och det här är helt enkelt Glowing Base SPF 10. Det är så lite SPF att jag inte ens bryr mig, men det här ska vara en otroligt lystergivande. Nu slängde jag iväg svampen. Det här ska i alla fall vara en otroligt lystergivande bas som sitter superfint på ansiktet tydligen. Och den stora pluspoängen tycker jag, om ni inte vet det, Sensai är ett japanskt märke. Jo, japanskt. Och otroligt populär för typ så här sin makeup, eller no makeup, makeup looks. Och den här är, alla förpackningar är skitlyxiga. Och ja, I really love, allting som jag har testat ifrån dem egentligen har varit skitbra. Oj. Men jag har som sagt inte testat supermycket. Den här luktar ganska starkt utav ros tycker jag. Det behöver inte vara någonting. Åh, oh, kolla! Kolla lysten. Det behöver inte vara någonting negativt tycker jag. Att någonting luktar, men det kan vara en irritationsfaktor och någonting som folk inte tycker om. När jag hade som mest problem med min migrän, då kunde jag inte använda någonting som doftade. Det här var inte jättefarligt, men ändå. Men kolla vilken lyster. Okej, det här är alltså en makeup base. Den är helt translucent så den ska funka på alla hudfärger och hudtoner och så. Och det tycker jag att den gör, eller alltså den ser väldigt transparent ut på mig. Och det står bara att den ska ge ett silky glow. Och det tycker jag också att den verkligen gör, den ger verkligen ett sånt här ganska naturligt glow. Inget typ av glitter eller någonting sånt, utan it's just a really nice glow. Exciting! Foundationen som vi ska prata om, jag har den här i en ny färg och den färgen jag har haft. Och den här tycker jag egentligen väldigt bra om, men jag har inte använt den jättemycket för att färgen är så dum. Den här färgen då som jag har sedan tidigare är väldigt väldigt, det är för övrigt Ivory Beige och den är otroligt otroligt rosa. Jag vet inte om ni kan se. Kanske, kanske inte. Och då har jag fått en ny färg, för de här grejerna har jag fått ifrån Sensai, det är inget samarbete eller så, men jag har fått dem ifrån dem. Och det här är då Flawless Satin Foundation i en annan färg. Och den här färgen är då Light Beige, det var inte samma väl? Ivory Beige var den andra. Så jag ska testa den här nu och hoppas att den här är lite bättre. Jag kommer undan med den andra. Ja, den här är lite ljusare dock. Okej, den är ganska mycket ljusare. Men jag tror ändå, den är också ganska rosa så. Bara se. Jag tror ändå att vi kommer undan med den här lite bättre än vad jag gjort med den gamla. Jag ska bara torka av med det här. Men det här har jag hört tidigare ifrån Sensai att färgerna, alltså alla deras basprodukter är ganska rosa i tonen. Jag vet inte om det stämmer, men jag kan, det lilla som jag har swatchat etc. från Sensai, det, jag köper den informationen liksom. Att det skulle vara så att den är ganska rosa, för att det här har jag hört och sett och tänkt på själv när jag har liksom swatchat och så. Jag har en helt ren sponge här, den här är ifrån Flair. Är jag lite konstigt ljus eller? Nu ska vi se här. Det känns som att jag är ljusare på den andra sidan eller? Nu blev det jämnare ljusa. Sorry about that. Nej men den här färgen blir ju jättefin. Den ser definitivt lite för ljus ut. Jag hade lätt kunnat blanda i lite bronzing gel. Det är också ett jättefint hack. Den har också lite värme i sig eftersom det är en bronsande produkt. Så jag hade absolut kunnat göra det nästa gång jag använder den. Men det här är en jättefin foundation. Sitter jättefint på huden, håller otroligt länge. Och ja, den har en fin lyster helt enkelt. Jag ska ta super lite till här på min hand. Så tar jag inte riktigt allt heller. I min panna. Som sagt, jag tänker nu eftersom färgen är lite ljus, jag tror att om jag kakar på den för mycket så kommer den se väldigt ljus ut. Så jag
Tar då inte så mycket, för då smälter det bättre in med min färg. Bra tips om ni inte har en perfekt match, att inte fulltäcka det så mycket. Vilken fantastisk fin bas. Jag visste ju redan att jag tyckte om den här basen ifrån Sensai. Och jag vet också att den håller otroligt bra. Nu ska vi se här. Så att två färger, jag hade säkert kunnat blanda in lite, men som sagt, de är ganska rosa. Och det är ju jättebra, för att jag vet att det är många som har väldigt rosa underton som har svårt att hitta en foundation. This is really for you. Och den har, som sagt, jag vet att den går att bygga upp lite mer i täckningsgrad. Men jag struntar i det. Ett, min hud är otroligt fin just nu. Jag känner typ inte att jag behöver det. Och den här är så himla fin bara som en all over, vad ska man säga. Ja, men lite bara för att täcka lite grann, jämna ut huden lite. Och tillsammans med den här glowing basen, den har ni ju mig totalt i. Den här var ju så fin. Jag har ju en fantastiskt fin lyster i huden utan att jag känner mig kladdig eller oljig på något vis. Jag har ju då också en highlighting concealer. Också helt ny för mig. Och den här färgen valde de ut just, så att jag hoppas att den här är bra. Den här heter Luminous Ivory. Och den har en lite bredare sån här pensel på. Ska se här. Nu kommer produkt. Nej, lite till. Okej. Jag kommer lägga även på mina lock, för att jag tänkte faktiskt inte, jag har inte, eller jo, jag tittade på den här ögonskuggspaletten som jag har den dagen som jag fick hem de här, men det är ju som sagt i början av sommaren typ. Så jag har inte kommit dit än, eller jag kommer inte ihåg hur den ser ut. Men Sensai är ju verkligen ett typ av sminkning som är vad ska man säga, your skin but better, lite så här no makeup makeup look. Så jag använder ingen ögonskuggsbas idag, bara för att göra det enkelt för mig när det inte blir värsta ögonsminket. Och man kan alltid lägga ögonskuggsbas över concealern om jag öppnar ögonskuggsbasen och bara shit, gud, den hade mycket mer täckning än vad jag trodde att den hade. Just att den hette, till och med färgen hette Luminous Ivory. Och det står Sensai Highlighting Concealer. Färgen är perfekt, färgen på concealern är typ bättre än färgen på basen. Men de matchar otroligt bra ihop. Oh, kolla på mitt eksem där. Nu ska vi se, vi ska inte, hold your horses. Det betyder inte att det är Sensais problem. Oj! Den är otroligt glansig, den här highlighting concealern. Jag ska bara se vad som händer. Ibland behövs det bara lite mer produkt precis på mina eksem för att det inte ska lägga sig. Nu blev det lite mörkare för er, och det är för att ni ska se huden. Kolla för det första glowet i huden, och den är så fin. Men precis här på mitt eksem så gillade den inte det. Och det är inte helt ovanligt. Jag har ett ganska utblossat eksem precis här. Men som ni ser på det andra där det inte, jag har eksem här men de är inte uppblossade. Där har det inte lagt sig speciellt mycket. Så jag kan säga det, har man mycket torrfläckar eller problem med eksem, då kommer den här concealern inte att vara perfekt. Men den är absolut inte katastrof. Den är bara inte perfekt. Gud, kolla lysten i huden. Alltså wow. Men jag oroar mig inte över den här delen. Det är ingen idé för mig att fixa det nu om jag sen ändå ska gå in med ögonskugga. Så jag låter det bara vara så. Blir det inte bra så lägger jag bara lite ögonskuggsbas över. Det är inga konstigheter. Nu ska vi prata om en produkt som är, nej, vi ska köra bronzing gel först förresten. Den här har jag tyckt jättemycket om. Jag har kört den här, jag har använt den här större delen av sommaren. Jag brukar applicera den på min hand, mest för kontroll. Sen brukar jag ta någon typ av stippling brush eller, nu ska jag se här. Jag har verkligen tyckt om den här ifrån, det här är från Bare Minerals, deras Smoothing Face. Och den såg ni när jag testade för första gången för ett tag sedan här på kanalen. Och sen gillar jag i alla fall att buffa in den här produkten först. Och det här är ju en lågpigmenterad, den här finns också i flera färger förresten. Jag har den i Soft Bronze. Den här är otroligt vattenbaserad och otroligt lågpigmenterad. Så den är otroligt lätt på huden. Men den torkar också ner, den har liksom ingen, jag vet inte om den inte har någon, men det känns inte som att den har någon typ av olja eller fett i sig, utan den går på som vatten och sen torkar den ner och stannar på huden forever. Alltså jag har badat med den här i sommar och den har suttit kvar efter badet. Allt annat smink bara, ah, kaos, den här, inte kaos överhuvudtaget. Och ni ser att jag får ett helt otroligt, gud, det känns som att jag har lite ljusproblem med den här videon. Det är bara för att jag försöker vara lite närmare, för ni har bett om det. Och det är väldigt svårt när jag bor så litet som jag gör och har den här kameran där nere. Men jag försöker i alla fall, och jag jobbar på ljuset.
Nej men i alla fall, ni ser det att den här ger mig bara en perfekt ljus bronsad look som sitter hela dagen. Och lägger man den bara på huden, alltså utan någon bas under, så är den verkligen vattenfast. Jag vet inte om den ska vara det, men den är det. Och jag gillar den här super mycket. Jag tycker att det här är en av Sensai's bästa produkter faktiskt. Och jag har testat lite grann. Det är inte ett helt nytt märke för mig. Men de, som sagt, de sakerna som jag har testat, I really enjoy. Och det här är verkligen en av dem. So it's nice. Min skin looks pretty. En sak som jag har testat ifrån Sensai tidigare, det är det här. Det här är Sensai Translucent Loose Powder. Jag vet dock inte om de har gjort om den här, eller om, gud vad mycket grejer det var i den här kartongen. Det var nog inget viktigt, det är nog bara för det. Men de har ändrat förpackningen sen jag hade den här sist. Men om ni har hängt med på min kanal sen start, så var Sensai's löspuder en av de första dyra produkterna som jag köpte. Och en av mina mest använda. Det här är 20 gram. Och därför så blir priset på den här bättre än de flesta budgetprodukterna. Så få ett test av den här, testa den. Om du gillar den så kommer det här vara en av de mest prisvärda. Samma gamla puff. Den här puffen är så bra. Jag brukar sällan spara puffar ifrån puderkompakter. Men den här från Sensai, alltså jag har fortfarande kvar min efter min förra. Och de, jag älskar den så mycket. Men som sagt, jag tror inte, och jag hoppas inte att de har gjort om det här pudret någonting. Jag tror inte det. Jag har inte hört någonting om att den är omformulerad. Utan det är bara att jag, sist jag hade den så hade den en annan förpackning. Och det är väldigt lite skillnad på förpackningsändringen också. De har nog bara gjort den lite mer hållbar skulle jag gissa. Jag använder ju väldigt lite puder för att jag är så torr, men jag älskar det här. Så jag tar bara den på en liten pensel. Det här är från Hiccup som jag tycker jättemycket om. Det är deras Tapered Blush. Och som ni ser, använder jag ju inte alls till blush, men den är så smidig att ha till det här steget. Jag älskar det här pudret. Det sätter allting superlätt och superfint. Har det haft en doft? Ja, det kanske det har. Det doftar lite grann, gör det. Men absolut inte som många andra, lite såna här dyrare high-end-märken. Nowhere near by Terry, liksom. No. Men det här är bara så fint och det känns precis som vanligt. Som sagt, jag har använt det här hundratals gånger. Och det är ett superbra puder och supertrevligt både om man är torr och om man är oljig. För det handlar bara om doseringen. Jag säger alltid det, att om ni är oljigare och pudrar er, då är det bra att göra det med en puderpuff eller så, så att ni ser till att ni verkligen fäster allting. Men jag vill inte ha den typen av pudring. Men I can tell you, om du gillar det här så kommer det vara en av de mest prisvärda pudrarna som ni har köpt, för som sagt det är 20 gram och det behöver så lite. And I really like it. Alltså den sätter allting jättefint och min hud ser fortfarande helt magnifik ut. Jag har Blooming Blush. Tar vi först, eller highlighten. Nej, vi kör Blooming Blush. Jag har plockat av allt plast på de här som ni ser för att inte jag ska hålla på med det i videon. Den kommer in den här liten, det är något, jag hatar penslarna till, men det var så gulligt att den hade ett eget fack i den här lilla velvetpåsen. Så gulligt. Det här är så snygg design tycker jag. Här har Sensai verkligen lyckats, gud vad fin, jag hade typ glömt. Alltså jag tittade ju som sagt på de här när de här kom hem, men de har legat här en stund. Jag har inte hunnit. Men alltså, gud vad fin. Jag tar en fluffig pensel, det här är blush ifrån Makeup Store. Okej. Och kolla. Så mjuk och fin, otroligt så här no makeup, makeup lookig. Alltså, jag vet att jag tjatar om det, men det här är verkligen ett sånt märke för mig. Vill man ha det mjukt och fint och följsamt och ser väldigt naturligt ut, då är Sensai ett otroligt bra märke för det. Och jag tror också att det är därför som många... Det var ganska pigmenterat faktiskt. Alltså nu, jag vet att jag går in lite grann, men det är ganska pigmenterat. Nej, jag vet att det är därför det går hem hos många makeupartister också. Just för att det är så mjuka produkter. Det är skitfint till typ bröllop etc. Det här var för övrigt i färgen Blooming Mauve. Och den har liksom som den här matta, och sen har den lite skimmer längst ut typ. Superfin i alla fall. Som passade mig och det här sminket superbra. Så det valde Robin ut bra till mig när han skickade de här till mig. Supreme Illuminator. Den här har jag faktiskt inga förhoppningar alls på. För att jag gillar ju en mer beaming highlighter än vad jag tror att Sensai kan bidra med. Den är lite större men samma superfina förpackning som highlighten. Är det en kräm? Åh nej! Det är en kräm. Då skulle jag gjort den innan jag satte rouget. Okej.
Men han var inte jättefin över puder, kan jag säga direkt. Shit alltså. Min bas var ju så fin, men gud vad fin. Alltså, det kommer nog re ut sig. Men kolla vilken fin lyster. Om jag bara kan få den här utbländad så ska vi se. Som sagt, jag skulle ha gjort den här. Det skulle jag ha tittat innan också. Margareta. Den hade varit finare om jag inte hade haft pudret först. Men jättefin ändå. Titta, där ja. Okej, tips. Svamp. Lite i taget. Då får du ett helt fantastiskt glow. Även över, kolla. Oj, oj, oj. Okej, jag tar tillbaka det. Även över puder. Så får du ett jättefint glow med den. Mm. I love you, boo. Okej, den här var jättefin. Men, jag hade ändå lagt den innan puder. Och då tänker, oh. Då tänker jag som sagt främst på puderårset. But it's pretty. Ja, ni, alltså den här basen ser galen ut. Alltså den har så fin lyster. I'm very, very excited. Nu ska vi gå vidare till ögonen lite. Och jag har lite olika ögonprodukter. Först har jag en eye color palette ifrån Sensai då. Och det blir nog inte så mycket ögonskugga att tala om, tror jag. Just det, så här såg den ut. Alltså den är så fin. Det här är alltså eye color palette i Petal Dance. Alltså det här är det mest slika och snygga som jag sett på åratal. Nu ska vi se här. Ja, så kommer det två stycken såna här små penslar. We're not gonna use them. Men det är liksom en ljus någonting, två bruna och en skimrig någonting. Och jag tänker, vi ska inte göra det svårare för oss än så här. Jag blandar ut den här lite grann. Okej, jag kommer definitivt, vet du vad jag gör? Jag har lite bara, den där concealern som var från Sensai var jättetrevlig på ansiktet. Men precis här nu på mitt ögonlock. Istället för att lägga ögonskuggsbas, för att jag hittar den inte här precis framför mig. Jag har precis städat, så den ligger inte precis framför mig. Så lägger jag bara lite av Huda Beautys concealer. Och det är ingenting mot Sensai som sagt, utan det är bara att jag vet att den ligger bra över mina eksem. Så jag bländar bara ut den. Ni ser direkt att det täcker det som vanligtvis ser ut som en torr fläck. Och den här concealern är riktigt härlig om ni vill ha en fulltäckande concealer. Så jag bländar bara ut den på hela locket. Och sen så ska vi givetvis då använda lite av de här. Jag tar en stor fluffig pensel. Jag tror att jag tar en sån här från Hiccup. Oj. Jag tar en sån här från Hiccup och tar den här satin, vad det nu är för något, och lägger bara över hela locket. Så det tror jag att jag gör. Ett, för att sätta den här ögonskuggsbasen. Och två, att bara ha någonting där på locket liksom. Jag går egentligen nästan hela vägen upp till mitt ögonbryn. Men tänk på att inte gå för crazy, speciellt inte om ni är mörkare än mig. För den här är ju väldigt ljus, och den var faktiskt mer pigmenterad än vad jag trodde. Men bra bara som en basskugga för att den här ska sitta. Och sen flyter jag som sagt, jag flyter ut den i alla kanterna. Och eftersom det här ska bli som en no makeup makeup look. Oj, nu slängde jag ut de där små penslarna. Så kommer jag egentligen bara att ta en liten blending brush så här. Och lite av den här mörkbruna tror jag. Eller ja, mörk och mörk. Och jag tror att jag kommer lägga den mest här ute bara. I mitt yttre V. För att jag ska lägga en liten babyvinge, tänkte jag. Och då blir det alltid lite mer effekt om man har något lite brunt här i creaset. Jag drar in den liksom lite grann. Den här är som en satinfinish med lite skimmer i. Så det är antingen en satin med lite skimmer eller en väldigt mesig skimmerskugga helt enkelt. Jag skulle säga att det är mer av en satin. Och det är egentligen bara för att det ska vara lite enklare att jobba med, tror jag. Och sen tror jag också att de flesta som är i den här målgruppen och som är i den här no makeup makeup-delen, de vill ha någonting som går väldigt enkelt och fint, och då är en sån här lite halvskimrig skugga otroligt följsam. Väldigt lätt att placera och väldigt lätt att blända ut. Som sagt, jag tror att många skulle uppfatta den här som en otroligt lätt ögonskuggsbas att jobba med. Det här blir väl jättefint. Bara någonting som händer på locket. Hade man velat så hade man kunnat lägga den här ljusa skimret som är här. Den är lite mer rosa eller lite mer så. Lite här på. Jag tar en platt pensel som är lite flimsig ändå. Det gör att det inte packas på så mycket. Jag lägger väl den här inne. Bara för att få lite mer någonting som händer liksom. Och det här är ju otroligt lätt. Helt matt ljusskugga på hela locket, oavsett vad din hudfärg är liksom. Att du tar något som matchar din hud.
något sån här lite mörkt längst ut precis här ute i vet, inte ens på halva locket utan bara lite grann i vet och lite skimmer precis på inre delen, och det blir en perfekt så här, ja men sultry, enkel, lätt liten skugga. Min mamma skulle liksom älska det här, jag är helt övertygad om det. Men vi ska också då göra en baby wing tänkte jag, och det här är liquid liner. Och den här har jag hört riktigt bra saker om. Samma sak med mascaran. Det är en 28-gradig mascara, jag ska prata om den snart. Och den är populär, alltså jävlar vad den är populär. Den kommer så här i lite onödig plast, men... Vad är det här i? Jaha. Instruktionsboken, jag klarar den då. Superfin sensai, wow. Black. Oh, det är en med hårstrån och inte med fälttipp, vilket jag tycker om. När man ska göra en baby wing så drar jag inte allting i ett svep, utan jag trycker hela linen ner mot ögat. Alltså förstår ni, så att det kommer längst ner. För om jag börjar sväva iväg, så blir det inte längre en baby wing. Och jag har ganska mycket lock, så jag drar ändå upp den ganska högt. Ni kan liksom hålla den så här smal om ni vill. Ni behöver inte heller göra en vinge, men nu ska jag verkligen göra en plytte linje. Den här är så enkel att måla med. Den är så precis och väldigt blöt. Nu är den ju precis ny, men... Och för er som har träffat mig så är det där en bebisvinge, alltså den är så liten. It's so cute! Hella super cute, super small. Okej, det är inte de bästa vingarna jag har gjort, men jag har precis druckit 2 koppar kaffe och... är sån här. Men jättefint, här har jag glömt lite säga, man ser liksom vart det blir ett litet hål. Men bara en babyvinge som inte tar över, som jag tycker passar jättebra till vardags. Och den är, åh, älskar bara hur... Den enkla ögonsminkningen sätter tonen på hela sminkningen. Nu tänkte jag inte ha några fransar på mig idag. Och vi ska prata om den här mascaran som är Sensai mascara 38 grader. Och jag ska snart berätta varför jag tycker att det här är en så bra mascara. Men först böjer jag dem. Och det gör jag med den här. Vanligtvis använder jag Shiseidos ögonböjare. Men jag håller på att testa den här åt er. Det här är en Essence böjare för 34 kronor typ. Så jag håller på att testa den åt er. Så jag använder inget annat. Men jag böjer mina fransar först. Kom ihåg när ni böjer dem att ett var jätteförsiktig och se till också att eyelinern har torkat, för annars kommer ni att kladda ut den. Så vi ska prata om den här mascaran då. Jag har böjt dem bara jättelite, som sagt det här är no makeup look. Jag tycker att det ska gå fort och allting, så att ni behöver absolut inte böja dem. Men jag har ganska små fransar fortfarande. Jag har haft i stort sett obefintliga fransar, men har nu börjat med fransserum och jag har verkligen sett en tydlig skillnad. Så att därför böjer jag dem för att få lite extra då. Men det här är alltså en volymmascara som alltså fokuserar på att de ska bli långa och böjda och hålla uppe kurvan. Och jättemånga av er som har problem med mascaror borde kolla på en 38-gradig mascara, och då tycker jag att Sensai är i topp. Och det är helt enkelt så här att den här smälter bort med 38-gradigt vatten. Det är alltså räcker med vattnet bara det är 38 grader. Och med andra ord, har inte den här om du har feber, nej vad ska jag. Men, vi har pratat om det här förut, jag har gjort en video om det förut på kanske TikTok eller Instagram eller båda kanske. Men det handlar om att alla tycker att det smudgar och ramlar av och mascaran blir inget bra och det blir på locket. Och det är egentligen av 2 anledningar. Att man använder vattenfast mascara på fel tillfälle. Om ni tänker, vattenfast mascara måste ha olja för att lösa upp sig. Har du oljiga ögonlock, då kommer ju den att smeta av sig. Är du däremot så att du ska gråta, tårar liksom, eller det ska regna, då är ju en vattenfast mascara jättebra. Och så vice versa då, att det är lilla problemet. Men en 38-gradig mascara är som en hybrid kan jag tycka, mellan vattenfast mascara och en vanlig mascara. Förpackningen skitsnygg, men kolla den här wanden. Den har korta hårstrån som verkligen greppar tag, jag hoppas att ni får någon fokus typ alls. Som tar tag i... Vi ska se här om ni kan få någon ordentlig bild. Men den här korta hårstrån som verkligen tar tag i dina fransar. Och sen är den lite böjd som ska ge den här naturliga swoopen. Så att jag hoppas att ni tittar på en sån här typ av mascara. Det är flera märken som har en 38-gradig mascara. Men jag tycker att Sensai gör dem allra bäst.
För att den här försvinner inte om du använder för kallt vatten. Det är bara så. It's not going anywhere. Det jag gör då är att jag håller alltid spegeln rakt under min haka. Och det är helt enkelt för att jag inte ska... För att jag inte ska få... Ja, med mascara på locket liksom. Lägger in mascaran, wigglar lite uppåt. Och det är bara för att de inte ska klumpa sig. Vem är hon? Alltså jag känner mig alltid så fint i den här typen av smink. Fast jag oftast inte har så här nedtonat. Men alltså min bas ser galen ut. Jag gillar i alla fall den här mascaran jättemycket. Så vill ni ha en bra mascara som inte smetar ut sig, så är det här jättebra alternativ. Jag har ett lipgloss här. Total lipgloss i black. Vad har Robbie valt? Akatsuki black. Okej. I don't know, man. Oh, men jag har ett sånt här lipgloss som jag fått ifrån dem tidigare. Typ, oj då. Okej. Det är lite mer berry typ. Den här hade jag vanligtvis nog inte haft på min egen hand, för jag tror att jag kommer se lite outwashed ut i den här. Jag har alltså haft ett valmofrö i min främre tand under hela den här videon. Undrar hur många som kommer kommentera det. You nasty girl. Vet inte vad jag ska säga. Jag tycker att det här är jättefint. Jag hade valt ett annat läppglans eller ett läppstift under läppglanset. Men nu är det som det är. Full face av Sensai. Och det här tycker jag är det ultimata märket för no makeup makeup eller lättare baser. Glowing basen är ju den stora vinnaren tillsammans med den här bronzing gelen tycker jag. Men jag tycker egentligen om allting. Det är tråkigt att den där highlighter concealer, som egentligen var väldigt, väldigt trevlig, inte funkade så bra på locken. Men mina eksem är ju väldigt... väldigt speciella. Det är inte allting som funkar där på. So that's fine by me. Allt annat ser jättefint ut. Använd den här. Oj, den har helt torkat ner highlighten. Den är inte kladdig överhuvudtaget. Smetar av sig lite, lite grann, men inte kladdig på något sätt. Jag hade definitivt använt highlighten... innan något typ av puder på ansiktet, men det var ju ett handhavande fel. Så jag hoppas att ni har tyckt om den här Sensai-videon. Lova mig att ni kommenterar här nere vad ni tyckte om produkterna. Och om du själv har testat någonting från Sensai som du tycker om. Ha en jättebra dag nu och sen syns vi igen i min nästa video. Hejdå!